Du tittar på Vakna med Energy. Tillsammans med Angelica Giacco som är här istället för Hans Shimoda som är på semester, och han kommer ju från Hent Extra. Det gör ju också du. Ja. Ja, du kommer ju inte därför, du kommer ju från Sverige, men du jobbar på Hent Extra. Ja. Hent Extra bara ploppar fram små, har något litet lager där med ägg som de... Precis, det är Hasse som är varann pappa. Precis, han är pappa till alla. Vi skvallrar vidare. Ja. Jag tänkte ta upp det här med Sean Banan, för han hade ju träffat en tjej i somras. Mm. Och det var lite hemligt, men han sa att han var lite småbefruktad. Jaha, såklart att han sa det. Och hon hette Elin Arendt och var en, hon är fitnessblogger bland annat. En jättesnygg tjej, verkligen. Okay. Skitsnygg. Men nu berättade han förra veckan för en av våra reporter att de inte är tillsammans längre. Okay. Så att han är singel. Han är singel. Ja, så är man sugen på lite banan så ja, ja. Han är ledig. Han är ledig. Ja. Bananen är ledig. Go and get him. Ja, det vore kul om han träffar någon som heter Chiquita. Man vill ju, dock vill man ju inte vara tjejen efter fitness-tjejen. Det känns lite, man vill ju gärna liksom dra någon annan däremellan. Ja. Men om man tränar inför beach 2014 sen nästa sommar så. Ja. Varför inte? Varför inte? Vi tar med er skvaller. Ja, också på Rockbjörnen så var ju även Håkan Hellström. Mm. Och han vann ju 3 rockbjörnar i år. Så han har ju 11 stycken totalt nu. Typ näst. Jag tror du skulle säga att han har träffat en rockbjörn. Ja. Men han var ganska i gasen på rockbjörnen. Och beställde in shotsbrickor. Ja. Och spelade rumpingis med State of Drama. Tills han tröttnade helt enkelt och slät upp en nödutgång och stack. Jag ser inte honom som en shotsbricka-kille. Nej, men det är han. Det är han, det är i de lugnaste vattnen, där bor de, shotsdrickarna. Håkan Hellström. Ja, vi tar en ny till, det hinner vi. Ja, Per Holknekt. Ja. Din bukis. Mm. Ja, nej men. Hur fan kan du dra den? Jag älskar att du sa så. Hur fan kan, jag du säga så? Den där har du väntat på att få säga. Jo, den har jag väntat på. Okay, nej, men han hade parkerat sin bil här i somras, på Torhetsplan faktiskt, här i närheten. Och den har stått där i 3 månader. Det är en jättedyr bil värd 1,7 miljoner. Just precis. Och den blev bortforslad. Oj. Men han blev jätteknäckt över det här. Och, men när tidningarna skrev om det så var det flera tjejer då som skrev till honom på Facebook, och han fick 43 nya vänförfrågningar bara av tjejer. Aha. I och med att han var knäckt. Bil var bortglömd och han var knäckt. Bilen var dyr. Aha. Så att han tror ju att det ja, bilen kostar 1,7 miljoner och då så var det en massa tjejer som... Allt ont kommer med något gott. Precis. Så är det ju. Ja, så precis. Är det, så att han blev lite glad ändå i slutändan. Ja, vilken tur att det löste sig. Du förstår ju att jag kan inte ens tala om hur mycket min bil kostar, för då skulle det bli kaos. Eller? Tvärtom kanske. Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.